samtidigt som vi gör oss klara för Frida. Välkommen. Tackar. Vad heter du? Frida Jansson. Hur gammal är du? 35. Hur kommer det sig att du söker till Idol? Jag har viljan. Jag älskar Céline och ballader och allt sånt där. Mm. Så det blir en stor Céline-ballad här nu då? Ja, det är min tanke. Jaså? Oj, oj, oj. Bra gissat, Fredrik. Vad blir det då? The power of love. Åh, jäklar. Varsågod. 'Cause I'm your lady and you are my man. Sometimes I am frightened but I'm ready to love for the power of love. Nej, ingen lycka för Frida. Ditt låtval kanske inte var det bästa. Och det var fler som fick gå tomhänta från juryrummet. Shut me down, but I won't fall. I am Titania. I'm gonna swing from the chandelier. From the chandelier. Känner ni nästan inte igen den här låten? Jag älskar chandelier. Oj! Vem tittade du på när du uppträdde? Jag blundar ofta. Ja, hela låten i typ 4 minuter här. Fly anywhere you wanna go, yeah. Det var någonting med rösten som inte riktigt satt än, du vet. Du har mycket att öva på där. Jag är jävligt nervös. Jag förstår det. Andningen kommer hjälpa dig sen just med nervositeten. För får man den på plats, att man verkligen använder sig av den naturliga andningen i sången. Det är jättebra vapen för att klara av och ta att man är nervös. Ja, Fredrik kommer med väldigt bra tips till de sökande.